This is Hjällbo, recently completed for about 8,000 people, 5 miles from the center of Gothenburg. The courtyards are well equipped with children's playgrounds, never more than 50 yards away from their door. Each floor has its own animal sign for easy recognition, and the lift buttons are at child height. Each group of flats has a fixed amount of play space and sports facilities, generous but precisely calculated. Jag är nästan född. Jag flyttade hit när jag var 4 år, så jag känner inte till något bättre ställe. Miljonprogramsområdena är den största fadäsen som svensk arkitekturkår någonsin har åstadkommit. Människor med bekymmer, människor med problem, kommer att flytta in här istället. Och det gav området ett massivt dåligt rykte. Jag känner mig som invandrare i min egen stadsdel. Skäms man för att säga att man bor här? Jag skäms inte för att säga att jag bor här, men jag ser ju att folk reagerar när jag säger att jag bor här. Uppsjuka, du bor där. Kom igen, you're in again, you're in. Okay, let's go. If it ain't hurting, it ain't worth it. I'm gonna make you hurt. I'm gonna make you hurt as much as I can. 10 more seconds, here you go. 10 more seconds. Impossible is a big word, thrown around by small men who find it easier to live in the world they've been given than to explore the power they have to change it. Och tänk på vi, hur många åkte till Amerika? Impossible is nothing. Impossible is nothing.